Hallå boys och välkomna till en ny serie. Jag snackade om att jag skulle göra den här serien i en annan video, jag kommer inte ihåg vilken det var, jag tror det var en pack opening. Men det här kommer vara den nya, vet du, Road to Division 1 eller Road to Glory eller vad ni nu vill kalla det. Och det är online säsonger som sagt. Och jag tänkte så här, eftersom den förra Road to Division 1 pajades helt med Ultimate Team, så tänkte jag börja med en här i alla fall. Och som ni ser så har jag spelat 3 matcher redan. Jag vet inte när jag spelade dem, men skitsamma, vi glömmer de 3 matcherna, utan vi är fortfarande i Division 10 i alla fall, vilket är bra. Och det var faktiskt en som kommenterade att jag skulle börja med Real Madrid, så vi kommer göra det. Vi kommer börja med Real Madrid, och sen får ni boys kommentera nedanför vilket lag ni vill jag ska använda i nästa episod. Och det är helt enkelt reglerna. Ni bestämmer vilket lag ni vill att jag ska köra med. Jag vet inte hur vi ska göra. Ska vi göra den som får mest likes eller det laget som har flest kommentarer eller någonting, kommer jag välja. Men i alla fall, kommentera gärna i alla fall. Kommentera gärna vilket lag ni vill att jag ska använda i nästa episod. Så kommer vi hoppa in i matchen boys. Real Madrid, första matchen i den här serien. Nu kör vi. Okej boys, nu kör vi. Det är Santiago Bernabéu. Real Madrid mot FC Bayern München. Kommer att vara en riktigt tuff match, men vi ska nog kunna fixa det här. Division 10, första matchen i den här serien boys. Jag hoppas ni kommer gilla den här serien, för jag kommer njuta av den här serien. Det kommer vara riktigt jävla kul, så nu kör vi boys. Kom igen nu Ronaldo. Du har skillsen. Kom igen Ronaldo, du har pacen. Åh vad fint Ronaldo, kom igen då, du är fri. Jajamensan, Cristiano Ronaldo, CR7, sätter dit den. 1-0 till Real Madrid efter 8 minuter. Fina moves där, riktigt snabb. Placerar in den enkelt i stolproten och det är 1-0. Mycket bra start av Real Madrid. Robben är förbannad. Som ni ser, han skakar på huvudet. Han fattar inte att Real Madrid redan gjort 1-0. Nej, det är synd Robben, det är synd. Det är helt, nej förlåt. Kom igen nu, ska vi skjuta med Cristiano Ronaldo eller ska vi passa? Jag tror jag ska testa en sak, jag ska testa att bomba den i vänstra hörnet. Kom igen då Ronaldo, du har kraften. Oj, ja! Benzema! Karim Benzema! Sätter dit tvåan. Frisparken funkade. Neuer var där och räddade, men helvete, jag trodde inte den skulle funka. Men stenhårt skott av Cristiano Ronaldo. Neuer hade ingen chans att hålla den där. Karim Benzema hugger till direkt på returen och det är 2-0. Det är så underbart boys. Kom igen då Bale, underbar passning. Skicka in den då. Åh vad sweat. Åh vad sweat. Åh fy fan vad sweat. Fy fan, till och med jag börjar svetta där. Svettas, Jesus. Fy fan, nej det där var fult av mig. Det där var riktigt jävla fult. Mycket, mycket fin passning där. Kroos, det var en fin passning. Men det där var för sweat faktiskt. För sweat. Det är till och med så sweat att han rage quittar. Och vi tar våran första 3-poängare i den här... i den här episoden. Underbart spelat boys. 3-0 första matchen med Real Madrid. Kanske inte den svåraste matchen, men vi fick en vinst i alla fall. Mycket skönt att vi inleder den här episoden med en vinst. Så som sagt boys, kommentera nedanför vilket lag vill ni se att jag kommer spela med nästa episod. Som sagt, det laget med flest likes eller flest kommentarer kommer jag välja. Så kommentera, bomba med kommentarer vilket lag ni vill att jag ska spela med nästa episod klart. Och glöm inte att lämna en like för den här nya serien också. Och kommentera också vad ni tycker om den här nya serien. Så ses vi i nästa episod. Ha det gött boys! Tjenare tjenare boys och välkomna tillbaks till ännu mer karriärläge. Som ni gubbar vet, så klarade sig Aston Villa vidare i kuppen med en mycket tuff match mot Preston. Vi lyckas vinna med 1-0. Och sen var det en magisk match mot Everton. En kupp.